Jag heter Jimmy och studerar till VVS-ingenjör på Campus Varberg. Varför jag valde att läsa till VVS-ingenjör på Campus var för att komma vidare i min yrkesroll som VVS-montör som jag arbetat som tidigare. Och då var tanken att jag skulle bredda mina kunskaper och ha möjligheten att utföra andra jobb mot vad jag har kunnat göra tidigare. Jag tycker det känns väldigt bra att utbildningen erbjuder LIA-perioder där man faktiskt kan få komma ut och prova på arbetslivet. Min LIA-period har jag gjort här på Falkenbergs värmeteknik. Och den har till största delen gått åt till att jag varit med och projekterat ett hotell ute i GKs Ullared. Och där ute så har jag med hjälp av mina tidigare kunskaper och de kunskaperna som jag fått från skolan kunnat prova på ute i arbetslivet hur det känns att jobba med det som man faktiskt studerat till. Min första LIA-period gjorde jag på Wikström som är ett konsultföretag där de arbetar med bara projektering och där man då får mycket kunskap inom till exempel programmet CAD som man lär sig mycket om i skolan. Utbildningen har gett mig möjligheten att utvecklas inom mitt tidigare arbete som rörläggare. Det är även fast inte utbildningen har något krav på tidigare erfarenheter så har den hjälpt mig att komma vidare i arbetslivet och komma upp. Och man kommer med lite mer för att vara med på byggmöten till exempel. Man har en möjlighet att antingen gå ut och projektera eller du kan gå ut som projektledare. Eller du kan börja på ett försäljningsföretag inom VVS-produkter. Jag känner mig nöjd över vad utbildningen har faktiskt gett mig. Vilket är möjligheten att komma ut och arbeta med saker som man tycker är intressant. Och ihop med teorin och LIA-perioderna som vi har i utbildningen så gör det intressant när man har med sig en bred kunskapsbas in i LIA-perioder och kommande arbetsliv.